tredje försöket. Och så då. Och klarar! Klarar! Får världsrekord i höjdhopp! Klarar 2,42! Patrik Sjöberg, Sverige! Om vi hade haft en policy i min idrottsförening som informerat oss aktiva och våra föräldrar om sexuella övergrepp, då hade inte ett stort antal ungdomar i Göteborg lika enkelt blivit sexuellt utnyttjade av min tränare Viljo. En sådan policy hade gjort stor skillnad för alla dessa killars liv. Mitt liv. Självklart vill vi hjälpa till att motverka sexuella övergrepp mot barn. Vi som idrottsförening har en stor möjlighet att både nå och påverka många unga. Därför kan också vi vara en del av lösningen. Genom tydliga riktlinjer och ökad kunskap kan vi bidra till att färre vuxna kan utsätta våra barn. Min simtränare gjorde sexuella närmanden, visade intima bilder och hade enskilda samtal med mig i sitt hem. En simtränares plats ska vara i simhallen. Och samtalen ska handla om simning. Hade min idrottsförening haft en policy med fokus på barns skydd och tydliga riktlinjer för tränarens plats, så hade detta inte behövt hända mig. Kunskapen om sina rättigheter borde alla barn inom idrotten få. Sätt din förening på idrottskartan nu, för barnens skull.